sleep, äta, liksom, tvätta sig. Så här, så. Mm. När tågen kommer in för Malmö, det är då som det händer saker. Och då står ju till exempel här inne på perrongen så står polisen, polisens volontärer. Vi som kyrka finns med. Vi behöver liksom inte hitta på, tänker jag. Det är inte viktigt att vi har vår flagga och vår kiosk som liksom Svenska kyrkan kan, minsann. Men att vi givetvis är med när vårt civilsamhälle tar emot människor som är på flykt. Just nu står vi på centralstationen i Stockholm. Hit kommer många asylsökande i dagsläget. En del tar sig vidare till andra länder eller andra delar av Sverige. Men en del väljer också att stanna kvar här i Stockholm. Det är en väldigt stor flyktingvåg kan man säga i världen generellt. UNHCR, FNs flyktingorgan, räknar med att ungefär 60 miljoner människor är på flykt. Det innebär ju också att en del tar sig vidare till Europa och också till Sverige. Det är fortfarande en väldigt liten del som tar sig hit till Sverige. Det handlar om någon enstaka procent av de flyktingar som finns i världen. Men en del tar sig hit och den senaste veckan är det ungefär, handlade om ungefär 7000 personer, asylsökande, som har kommit hit till Sverige. Och det är mycket mer än vanligt, men det är fortfarande ingen katastrof här. Vi kan inte tala om en flyktingkris här i Sverige, utan det är en flyktingkris globalt. Varför engagerar sig Svenska kyrkan här på Stockholms central just nu? För att vi ser vad som pågår. Det händer i våra församlingar. Alltså dels så är det ju församlingen som öppnat tillfälliga natthärbärgen också, som kopplas till det här lösa nätverket Refugees Welcome. Och vi tycker att det är självklart som kyrka att också finnas där människor är hemlösa, där de är törstiga, där de behöver någonstans att sova. Det är liksom ett uppdrag som vi aldrig kan vika ifrån. Det här är Café Foyer, församlingens hjärta, ett öppet café som är öppet från morgon till kväll, som har ändrat karaktär de senaste två veckorna när vi har öppnade för transitflyktingar tillsammans med Stockholms moské. Så just nu så är det en slags sambandscentral där vi organiserar volontärer, tar emot gåvor och lägger upp ett schema för att då kunna härbärgera 60 transitflyktingar per natt. De senaste 13 dygnen så har vi sett att drygt 600 volontärer har hittat till oss. Vi har en Facebook-sida. Vi pratar om det i de sammanhang vi kan. Men människor kommer hit och vill vara med här och skapa det vi gör. Det här är ett av familjerummen. Vi har fyra familjerum. I vanliga fall är de här lokalerna till för våra samtalsgrupper. Vad tänker du om att komma hit till en kyrkolokal om man tillhör en annan religion till exempel? Det har inte varit ett problem faktiskt. Jag tror både moskén och vi och Söders sekulariserade befolkning har blivit en slags syntes av de här tre bitarna. Så att jag tror alla att det är väldigt enkelt när man inte behöver hålla på med någon slags teoretisk eller teologisk dialog, utan här är ett praktiskt hjälparbete. Det är en väldigt bra grund för att samarbeta på och skapa en väldigt stor trovärdighet och har skapat en väldigt stark vi-känsla här på Söder. Hur länge kommer ni att fortsätta? Det vet vi inte. Inte en dag längre än det behövs. Men vi har en beredskap för att jobba. Vår tanke är att finnas med så länge det behövs. Men då vill vi också jobba strukturerat och tänka efter om tillsammans med andra aktörer. Men i det här läget så vet vi inte. Och vi vet ju inte heller hur länge vi orkar. Men vi omorganiserar oss och det ser ut som att vi har i alla fall beredskap att hålla ut ett tag till. Här får man en liksom bild av att världen är god. Liksom, vi har alla möjligheter, vi har allt hopp. Samtidigt är det inte så att de politiska siffrorna alltid visar samma tendenser. Att jag kan vara orolig också för den polarisering det här innebär. Att liksom, de som jag ser som de goda krafterna i samhället går samman. Och samtidigt blir vi också i viss mån främmandegjorda för människor som fortsätter att haka i ryktespridning om människor, som fortsätter att lyssna till röster som hellre vill separera människor från varandra än öppna människor för varandra. Och jag tycker det har påverkat vårt medieklimat oerhört mycket. Jag tycker att det har blivit lättare att ta del av en annan berättelse. En berättelse om att människor hör ihop och att världen hör ihop. Och det tror jag självklart kommer påverka vårt samhälle i en positiv riktning.